Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket. Kolla, kolla. MS Rosella på väg till Åland Mariehamn. Fint. Lite dimmigt idag på sjön, men nice ändå. Och vet du vem som är där? Kolla på honom. Han kommer. Vänd dig inte om. Jag kommer in i bild. Ville, ja. Har du varit på Åland, Ville? Nej, inte vad jag vet. Kanske i mammas mage eller något. Ja, okej. Okay. Spännande. Jag kommer ihåg. Vi har lämnat hotellet Mariehamn. Det ska vara 20 minuter upp till Ålands golfklubb. Det här är ju då själva slottet. Tror jag som banan, slottsbanan då, döpt efter. Kastel, Wolfsburg. Det ser inte nytt ut. Det är norra Europas äldsta brunstensslott. Bra, Ville. Han har gjort sin research här bak. Inte länge man låter övertygande så. Ja. Det är fint ju. Det är en ruin ju. Där, här har jag grinområde. Åh, är man, kolla, är man sugen nu eller? Det här, svenska golfklubbar, lär er laddstationer. Love it. Det är som Tiger, va? Ja. Så att man får in rätt release pattern. Aha, release pattern, då ska jag också. Ja, men då är vi framme på Ålands GK och ska spela slottsbanan som är ombyggd. Och Chris, klubbens pro. Hejsan. Hur ofta spelas det golf? Jag vet ju hur det är med pros. Inte så ofta faktiskt, tyvärr. Jag har inte spelat här i år. Nej, du säger. Så, okay. Nej, så det är premiär för mig. Okay. Så det är roligt. Det är kul att komma ut. Så har vi Jocke Isaksson som var projektledare för den här ombyggnaden. Mm. Vad var det roligaste med det projektet? Att banan blev klar. Ja. Men hur är det? Kallar ni det en ny bana eller är det en ombyggd bana? Jag brukar säga att det är en ny bana där det råkar vara en gammal, för det är inte så mycket. Så det är alltså en ny bana, ja, egentligen? Ja, ja, okay, precis. Det, ja. Det ser ju helt fantastiskt ut, miljön. Ja, ja, Jocke. Kör en liten match då. Blir jag och Chris vagnarna mot bärbägarna. Bästbollmatch. Ah, ner! All square efter ettan, andra hålet dogleg par femma här, mycket vackert. Jag såg mycket, mycket par femmor i början såg jag, Jocke, eller hur? Ja, det är mycket par femmor. Ja. Oj, oj, oj. Det där måste vara instruktionsbok, eller för mycket? Bra, bra, bra. Bör din lever. Vilket grinområde. Jo, det finns många pinnar på grinarna. Men det var ju just de här bunkerformarna är så vackra. Yes, bra, härligt. Rätt upp. Och nu kom den här vänstermissen. Härligt, vi har kommit upp på fyrans tid så ser man ju vattnet här nere. Men det som är så kul, vilka vackra grinområden här på par femman och här. Och få till det när man kommer bort, ja, från vattnet. Så det är kanske det som jag tycker är den roligaste grejen med det här ombyggnaden var. Grinarna nere vid vattnet så såg man nästan själv. Ja. Men de här grinarna som fanns i mark som inte var lika anslående så också. Roliga att spela mot då. Helt ljuvlig parterre. 125 meter har vi då och så de här vackra bunkrarna. Så. Lite waste där. Ja, väldigt vackert. Och ni har honören efter birdie. Still. Åh, partner. Oh. Kolla nu. Och så gå i då. Flyg, flyg, flyg. Yes, bra. Ja, bra. Ah, bra. Härligt. Thank you.
ett ner. Är vi alltså. Så Jocke och Wille ett upp. Det är väntat. Ja, allt innan 12:an är en förlust för dem. De inte har vunnit på 12:an. Så är det. Är det en förlust för oss? Ja. Se om Johan Sköld har fått ordning på sin driver. Han har kämpat lite med både höger och vänster miss hela veckan. Jag gillar stämningen. Men här finns det gott om plats. Missar han fairway här, då är det över. Ja, fin pushfade. Mitt i gatan. Bra! Åttonde hålet, härlig par 4 där du har 2 fairways runt den här waste-arean till vänster och till höger. Och så är det jättehäftigt grinområde som hela tiden här på slottsbanan. En lion's mouth i mitten, nu står flaggan till höger så det är bättre att ta högra fairwayn. Som jag lyckades träffa idag. Men det, Jocke, det är ju väldigt, väldigt fint här. Är det här ert signaturhål skulle du säga? Ja, det är jättefint. Vi trodde det när vi byggde banan, men... Och det kanske är det, men vi är lite osäkra nu när alla hål är. Det är så många bra. Det är så många bra. Men fanns hålet på det här sättet förut? Eller är det här ett helt nytt hål? Nej, det här var bara skog alltihop. Det var Filip som såg det här. Han klättrade in det där i det som var skog då. Och lättade upp det här. Ja, det är bra. Tillsammans med duktiga, på Greenkeeper. Bra slag. Oj. Ja, det är rätt slag. Birdie på signaturhålet, Wille. 2 i rad. Ja, gött ju. Det händer grejer. Kul. Älskar golf. Bra. Tack. 280 till mitten på green, 260 ja. Framkant. Ja. Jag borde ju kunna få vägen 250 i alla fall. Klart för det. Perfekt. Vad roligt att se. Ja, riktigt bra drive. Kanske du finner. Ja, titta. Rätt platå. Nej, inte ens uppe. Nej! Nej! Klar. 3 raka är så nära. Är det 3? 3 ner då. Bra drag. Då kan han hänga på också. Ja, det är det. Bra, Jocke. Bra drive. Bra drag! Nu ska ni få rolig Ålandsfakta. Phil Mickelsons farfar, född och uppvuxen här på Åland, emigrerade till USA tidigt 1900-tal. Så William Albert Mickelson är från Åland. Det är rätt häftigt ändå. Kanske därför de har så bra händer. Har du sett de där jakttornen? Ja, de är så läckra. Det är ju supermäktigt. Älgtorn! Älgtorn som är ett älgtorn. Ja. Vad heter han, Jocke? Nu är han konstnär. Juha Pykkiläinen, givetvis. Det säger man att det är Juha Pykkiläinen. Ja. Ja, men starta på han i blått där och så fejda in. Ja. Så där ja. Banana in den.
Den är ju elegant ju. Ja, jag tror det är perfekt. Där. Perfekt. Ja, det är bara att gå för igen i varje fall. Efter. Ni som ser på tidfarten, ni vet att jag gillar det här. Man passerar kiosken 2 gånger. Efter 6, efter 12. Underbart ju. Ja. Alltså om man gillar slott så är det ett jättefint hål. Du blir inspirerad av miljön här. Flyg! Ja då. Jo då. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det är så uselt. Så ska du starta ner svingen där. Så. Där ja. Här ska, du ska inte göra, här ska vara lat. Ja. Lazy arms. Lazy arms. Det ska bara vara så här. Kolla min klubb där. Jag kommer inte kommer inte göra någonting. Ser du? Ja. Enkellappen där. Snyggt. Tack. Snyggt. Handsken är kastad. Ja. Bra. Ja. Ja, Jocke, birdie och vinst av matchen. Med partner. Härligt, birdie, vinst av matchen. Det var aldrig nära. Tack så mycket. Snyggt. Bra spelat, Wille och Jocke. Det sköna med det här är, govänner, att nu får jag spela de här sjöhålen som jag ser här. Helt avslappnat. Ingen match, ingenting. Bra, Wille. Tack. Oj. Oj, oj, vad vackert. Bra, Jocke. Vilka slag. Tack. Ja, jag står här med Peter Elqvist som har hängt med under dagen, som är klubbchef här på Ålands GK. Alltså det är ju signaturhål på signaturhål på signaturhål här sista 9. Gratulerar till det här bygget. Men vilket är ditt favorithål, undrar? Det är som du säger, det vimlar av signaturhål, men undrar om det ändå inte är det här 16:e hålet om man blickar bakåt här. Fantastiskt hål, tuff avslutning, tuff approach. Ett 700 år gammalt slott i bakgrunden. Ja. Vad kunde vara bättre? Ja, men, jo, men det är väldigt fint det här. Jag träffar Färö, jag träffar Green, så jag är med dig. Jag startade en wedge mot bunken och drog in den. Det låter ju mumma. Ja, det är 121. Den är mysig den, du. Åh, den är tor i den! Flyg! Ja, det är en applåd efteråt. Kolla! Wow. Är du med nu? Du vill inte missa det. You don't want to miss this. Jag vill inte missa. Men du, vilken skön hyllning till Mikkel som bartende att du säger att du vill inte missa det här, eller hur? Hold my beer. Mm. Oj då. Fick vi med en sån också? Yay! Jocke spelar ju fantastiskt, men det som var otroligt roligt var att ha med dig idag, Wille. Vad kände du? Av vilken anledning? För att du spelar så fint och för att du är en kompis. Ja, men det är kul. Ja, det är roligt. Men och två kompisar som åker till Åland och spelar slottsbanan. Ja, tack, säger jag. Alltså, fridropp. 100%. Ja, men det var ju fantastiskt. Ja, nej, men det, alltså, vi hoppas att bilderna kommer visa hur bra det här stället är.
Men vi kan ju också intyga att det är väldigt spelbart. Tajt på sina ställen där det ska vara tajt, men ofta så ser du vad du ska göra. Grinerna är superskick för att vara så här tidigt. Och utmanar om man är lite för svajig. Lite girig. Giriga. Och det ska de göra. Ja, och Jocke som var med och gjorde det här projektet sa att en av grejerna projektgruppen sa så här, det ska vara kul. Och kul var det. Roliga hål om man kommer ihåg vart det enda. Det brukar vara ett bra tecken. Sjuan, vilket är det, vet man direkt. Ja, om det nu är fullbokat på Öland eller på Gotland. Ja. Glöm inte bort Åland, för att det är på riktigt, riktigt mysigt. Kortare resa. Dessutom, beroende på var man bor. Ja, exakt. Alla det var grymt. Johan, ja. Du är så Stockholm. Ja, sorry.